projekt, handskrifter och digitala personarkiv. Välkommen. Tack ska du ha. Tack Karin. Ja, det här med att möta förväntningar. När man sätter en rubrik som Digital Forensics på ett föredrag på en halvtimme i... Ja, då är man väl inte riktigt klok, eller? Nej, jag trodde väl att ni skulle tänka så. Det handlar ju egentligen om att prata om format och moral. Det är där jag kommer att ta avstamp i just de här frågorna vi måste ställa oss. Det kommer inte att bli så mycket CSI. Det är säkert. Det kommer att bli en diskussion kring vad är en digital leverans och vad är det vi kallar för digital forensics. Och vilket är det vi egentligen vill ha? Är ni med på skillnaden? Ni kommer att vara med på skillnaden, jag lovar. Jag kan i alla fall lova att ni kommer att få se väldigt mycket digitalt kulturarv i praktiken under den närmsta halvtimman. Och vi börjar egentligen med den här bilden. Behåll den i minnet. För det är inte där vi kommer att starta. Ni minns Lars Bäckström, han sa att tidsresor går åt två håll. Den här tidsresan kommer att vara helt extrem, för jag kommer att börja år 300 efter Kristus och landa någonstans i framtiden, men ha fokus på mars 2015. Det är säkert. Ja. Mars 2015, det råkar vara nu, hörrni. Ja, just det. Den här bilden togs för övrigt den 2 mars. Mm. Vi är nyfikna, va? Kajsa har ju redan här berättat om KB, och det stämmer, jag jobbar på KB. KB har en hel del gemensamt med den gamle kungens valspråk, med andra ord, plikten framför allt. Den lilla enhet som jag jobbar på, med bara 5 kilometer handlingar, ni ser liksom, det är ju en jädra skillnad på 5 kilometer och 140 kilometer. Vi har ingen plikt. Jo förresten, men inte handskriftssamlingen där jag jobbar. Bara en sån sak. Vi har inom KB, och det här är viktigt för det jag också kommer att berätta om, erfarenhet alltså om detta med ljud och bild. Tack och lov. För det är just där, om vi börjar från början. Den här, det är skönt här med att man kan gå iväg liksom. Det här är ett dokument på papyrus. Format, tänk format nu. Mediabärare. Okej? Okay? Ni är med? Det här är ett recept på, jag tror att man gör vissa färgnyanser och så vidare. Det är grekiska 300 år efter Kristus. Det där är ett litet utsnitt ur Codex Aureus. 750 efter Kristus. Alltså, det är inte ett krigsbyte. Vi har köpt den av vikingarna typ. Det är säkert. Det där är någonting som jag är jätteförtjust i. Det där är homilieboken från Island. 1200. Varför visar jag det här? Format, mediebärare. Det är inget nytt. Det finns inget nytt i det här. Vi är redan där och har professioner som tar hand om våra olika format i samlingarna. Konservatorer, ni vet. Om vi går lite vidare och verkligen närmar oss det som är det centrala. Ni vet bilden från sängen i början. Den här mannen känner ni igen, eller hur? Kan ni läsa vad det står på pappret? Nej, det är lite svårt, va? Det var en afton i maj. Är det någon som förknippar det med något särskilt verk? Björn ler. Kan det vara Röda rummet? Ja. Nu ska jag bara bryta här och tänka liksom att jag vill ju faktiskt visa den här i helskärm. Eller hur? Tack. Då slipper vi alla menyer och sånt. Mm. Den här damen kanske inte är lika känd. Orsaken att jag hade med August Strindberg förut är att vi har hans personarkiv. Vad menar du? Personarkiv, det är en ledtråd här.
Ni minns sängen i början, personarkiv, August Strindberg. Den här damen heter Nelly Sachs. Hon, jag har hennes personarkiv också, det är många hyllmeter det också. Inte lika många som August Strindberg, men nästan. I hennes fall så råkade vi faktiskt ta emot någonting så ovanligt som hela hennes hem. Så nu har vi ett personarkiv som sagt som inte bara är papper och dokument. Vi har ett litet enstaka museum. X antal meter ner i under Humlegården. Det går att besöka ifall ni är välkomna. Men det finns ju någonting som är väldigt typiskt för det här med personarkiv. De ser ut ungefär så här när man tar emot dem. Så sett är vi som vilken arkivinstitution som helst som åker ut och tar emot material, hämtar in. Ni ser den här kartongen på toppen där. Den talar också om att det här är en väldigt nutida bild. Jag har tagit den här också i mars. På den på toppen där så står det Jonas Sima, diverse ljudkassetter. Ja, just det. Vad betyder det då? Vad gör vi med dem? Ställer vi dem på hyllan eller? Som ni ser så har vi tagit emot mer datorer och lite annat sen tidigare. Där är den blåa där lilla snygga saken. Det är San Axelssons bärbara dator. Den under tror jag är Erkki Lappalainens dator. Delar av personarkiv. Är det någon som känner igen sig i den här bilden? Jag tror att jag ser ett och annan nickning liksom. Ni vet, vi lever i vår nutid. Nya format bara. Men vad gör vi då? Ja, det vi inte ska göra, det är kanske att göra det vi egentligen oftast gör. Man stoppar videokassetten i en kartong och så ställer vi den på hyllan, eller hur? Har vi löst problemet då? Nej, inte riktigt va? För om det är någonting som är alldeles säkert och som vi alla har erfarenhet från hemmaplan, det är hur kul är det när kassettbandet slutar funka, när apparaten inte finns längre. När VHS-spelaren bara inte, det finns inga band, ja ni vet hela. Videobutiken hemma hos mig har slagit ihop. Netflix kom tror jag. Mediabärarens läsapparater håller inte heller så länge som man tror. Så att vad ni än gör, aldrig upp på hyllan med dem. Och som sagt, vad är det vi måste? Ja, min kära lilla samling, vi måste ingenting. Donationer till oss bygger på frivillighet. Givande och att vi ska ha möjlighet att ta emot. Det är tur det. Det är väldigt stor tur det. Så som sagt, den 2 mars 2015, en måndag. En ganska vanlig dag på jobbet. Jag och en kollega åkte hem till en man som hade nogsamt gjort i ordning hustruns kvarlämnade papper och gått igenom och rensat. Mycket välordnat, olika högar. Allting låg på deras säng. 23 högar för att vara exakt. Jag fick väldigt tydliga instruktioner kring de där extra påsarna som jag lovade att strimla. Jag gjorde det direkt. Jag ringde tillbaka till honom i höjd med lunch och sa nu är det gjort. Det här med att man vill ha den här härliga kollen. På vad är det som man släpper efter sig, så att säga. Och så sa han, och så har vi datorerna. Ja, då var ju jag lite förberedd då. Man har väl alltid liksom, ni vet, en sån här i fickan. En sån. 16 gig har jag en som är, och den går på både Mac och PC. Mycket praktisk pryl. Så att jag tänkte ju bra, jag absolut inte ta in några datorer, vi ska inte ha mer skrot på hyllorna. Men då kom den här fantastiska mjukvaruproblemet, ni vet den mänskliga hjärnan. Det var ingen som visste lösenordet längre till de här datorerna. Och den här mannen han sa,
men jag vill inte ha dem kvar, kan inte ta dem. Hup. Och den här datorn som är förhållandevis ny då, den andra datorn var lite, ni vet, minst reklamen kanske för Lap Power tror jag de hette. En blond dam, affär på Sveavägen i Stockholm. Den andra var en sån, just hon, precis. Alla, jag tror alla förstår vad Johanna just gjorde här, men okej. Inte nog med att han kom med de här datorerna som han nästan hade sladdar till. Han kom med en intressant mängd gott och blandat som jag kallar det. Det var disketter, det var kassetter, det var you name it. Och så frågade han, kan du inte ta alla de här sladdarna också? Ja, så ja, du kan ju råka behöva dem till någonting. Nej, jag gillar inte datorer, så jag tycker inte om det här. Uff, hemskt. Mm. Vad är det då som händer? Här har vi alltså en man som har varit väldigt noga med att sortera allt papper. Och han ger oss hustruns två datorer. Är de rensade? Är de genomgångna? Ska jag strimla dem? Nej, inte riktigt va? Vad gör jag då? Jo, som Jonas Hassan Kemere, jag ringer mina bröder. Detta är mina förträffliga kollegor, tre stycken av dem. Jag tänker nämna dem vid namn för de är sannoliken värda det. Den stora bilden, Janne Reinander, tidigare på AVM. Nu, ja, helt enkelt KB nu för tiden är ju gamla SLB också. Så det är god erfarenhet av teknikformat sen så länge de nästan har funnits. Han är inte så gammal, alltså det är inte så. Men man, när man har ett passionerat intresse för något, då blir man duktig på det. Han har löst ett och annat problem förut. Det här är ju liksom inte första gången vi har tagit emot grejer som bara har stått på hyllan ett tag. Maria Gripes dator från typ 84. Mm. Den fixade han till mig. Jag har den också på pinne. Det är lugnt. Vi ska få se att den var svårast nämligen. Mannen som sitter och ser lite glad ut överst. Det är han som är hjälten i vår saga som kommer att följa nu de närmsta minuterna. Han heter Zlatko Sidar. Han är minst lika duktig på att bygga kinesiska pagoder som han är på att hantera också alla tänkbara format ni kan stöta på. Fantastisk. Mannen underst i bild som sitter vid fönstret där, Kalle Birkenfjäll. Han gjorde mig mycket vaksam på detta med virus. För ni vet, datorer, i synnerhet PC-datorer, har en tendens att kunna vara lite sjuka ibland. Jag har en personlig erfarenhet av det kring en av våra arkivbildares datorer. Jag förstod ingenting. Mina kollegor började bli lite småkymiga mot mig och sa, men du är ju hyfsad på datorer, varför är dina datorer alltid sönder? Mm. Tills jag testade materialet som kom från den här arkivbildaren som jag inte tänker nämna namnet på en annan dator med bättre virusskydd. Just det, Worm. Det var inte alls roligt. Så att nu tvättar vi allting. Vi hade bara tur den gången för materialet låg på nätverket. Det kunde ha hänt grejer. Det gjorde inte det. I alla fall, Zlatko sa, ta in datorerna, nu kör vi. Som ni ser här så tar han loss hårddiskarna. Stoppar in dem i sin lilla dator. Kollar av dem via program som heter Bad Copy Pro här. Och ett annat som heter Get Data Back. Och ger mig innehållet läsbart på en sticka. Det var inget jag kunde göra. Mm. Så här ser den ena datorn ut. Fullt läsbart. Inga problem. Nästa dator. Men som ni vet så brukar ju i synnerhet litteraturvetare vara intresserade av versionshantering. Det är nu vi kommer till digital forensics också. Vi vill ju veta vad som är slängt. Eller hur? Tänk om vi hade fått August Strindbergs dator.
och kunnat se versionshanteringen på röda rummet. Nu kan vi i princip det ändå, men han skrev, ja, det ska inte gå in på det, men han, ja. Så här ser det ut. Överst här uppe kan vi se det dokument som stod i förra bilden. Den opersonliga älskaren, sparat 2008-01-25 i den versionen. Ta nu en titt på den här. Här kan vi alltså se lite andra versioner som har legat på andra ställen sparade. Flyttbara diskar och så vidare. Och det är alltid information i allihopa. Mm. Återigen, vad är det donatorn egentligen vill visa upp? Det här är en av frågorna jag vill att vi ställer till den här typen av material. Vad är rätt, vad är fel? Den här arkivbildaren som gav mig virus. Jag kan lova er att han nog inte skulle vilja att datorerna kom in överhuvudtaget till en myndighet. För att jag är rätt säker på att han inte hade rent mjöl i påsen mot Försäkringskassan. Det är ingenting som jag någonsin skulle rekommendera någon att visa upp. Men vi har bokstavligt talat materialet. Ärligt talat, min personliga uppfattning är att vi ska ta emot sånt där vi vet att avsändaren vill att vi ska ha materialet. Jag är inte övertygad om att alla forskningsdiscipliner riktigt håller med mig om det. Men det är min uppfattning. Vi får alla ha en uppfattning i detta. Den andra bilden under här, där ser ni en ganska vanlig bild. Det kan vi se på vilken dator som helst. Liksom. Hur ser det ut? Hur mycket får vi med? Detta är en skivavbildning så att säga, av en dator. Det är ingenting vi älskar att titta på. Men det är så här det ser ut normalt sett bakom kulisserna. Jag såg Maria Gripes dator, eller hur? 84 Mac, ni vet, en sån här underbar släpbar historia. Mm. Vad heter de, sorry? Ja, Classic så heter de. Det gick faktiskt efter diverse vedermödor att öppna de dokumenten. Det såg så lätt ut från början, för det var ju Word. Men Word från 84, ja, nej, ni vet. Den här var då visserligen senare, 95, så att det var fortfarande läsbart. Med lite bearbetning. Ingenting är enkelt i detta, men det är fullt görbart. Och som sagt, det här var en bild som kanske illustrerade det jag nyss sa, men ändå. Tänk på det. Det är mitt bästa tips. Och sen har vi det här med avtal. Jag sa ju att vi sitter ju inte och har plikten på oss, så att säga. Vi är inte pliktleveransskyldiga. Vi har ingen plikt att visa upp. Det handlar om omdöme. Men det handlar också om att vi, när vi tar emot någonting, inte tar emot någonting utan ett avtal, ett donationsavtal. Och här behöver vi fixa rutinerna. Det är en sak som är säkert. För vi behöver lägga med saker. Aha, det här var tydligen någonting som många gillar. För nu ser jag att jag lovar att lägga ut de här sen. Eller till, liksom, så att ni behöver inte om ni inte vill. Vad roligt. Mm. Man ska inte lova något. Det är väl egentligen summa summarum här. Ta emot grejerna, absolut. Men lova ingenting. Lova inte att kunna tillhandahålla eller bevara digitalt levererat material. Men ni kan lova att försöka. Lova inte att för er egen skull. Lova inte att spara mediebärarna som materialet har levererat på. Det blir inte kul. Lova aldrig att kunna tillhandahålla ett dokument i det format de levererades på. Minns Maria Gripe-dokumentet nu? Det såg inte ut så när Maria Gripe jobbade med det. Det är säkert. Lova inte. Avtala om hur materialet får visas upp. Får det överhuvudtaget visas upp? Och i så fall kan vi till och med lägga det på externa. Kan vi göra en Libris-post av det här och liksom skicka ut datorn här? Eller? Slå fast principer. Gör det tydligt. Lägg ett avtal. Och gör det gärna formatoberoende. För om det är någonting vi har lärt oss nu sedan 300-talet. Det är att format ändrar sig. Mediebärare kommer och går. Och som sagt, punkt 7 är viktigast. Se punkt 1-3, lova inget. Men vi måste ju lägga några minuter på att blicka framåt också. Sen lovar jag att jag är klar.
E-plikt. Nej, vi hade ju som sagt ingen plikt på just handskriftsmaterialet. Men vi kan luta oss mot på just min lilla härliga arbetsplats. Mot att vi faktiskt har fått ett tungt åtagande i form av att ta emot det digitala kulturarvet, alltså plikten, in i huset och hitta lösningar för hur vi lagrar det och i en framtid också visar upp det. I den mån vi får. Och det betyder ju att det finns de som tänker med det här. Tänk kring de här problematiken. Väldigt mycket kring hur vi lagrar det, vad vi får ta emot och vad vi inte får ta emot. Och det skönaste med de här personerna är att de säger att de är formatagnostiker. Det hade jag inte väntat mig. Jag hade trott att de skulle säga thou shall give me en MP4. Kanske. Nej, de tar emot. Och det betyder att de har bra grundtänk för lagring, migrering, konvertering. Ingenting är klart än, men vi lutar oss lugnt emot det hela. Jag frågade dem förra veckan, är ni medvetna om att vi med de här digitala datorerna som kommer in då och då, att vi liksom tänker på att ni löser det här åt oss också? Då såg kollega Daniel Jansson alldeles blek ut först och så sa han, ja visst, det fixar vi. Och som ni ser här, väldigt många olika format. Det här är bilder, skärmdumpar från deras interna verktyg. Jag tycker valet av namn på det här verktyget är underbart. Oden, KBSE. Mimers brunn kallar de det hela också. Är ni något som är med i gamla gudasagan så... Ja, det gör ju det, vet du. Du kan till och med läsa såna gamla språk. Det är bra. Vi har ju testverksamhet igång så att här kan man också få följa hur många paket som det heter då har eller kommit in från Sveriges Radio etc. ner till. Och övervakningen sker digitalt i det hela. Man tittar, liksom, kollar med checksummor och annat och så vidare. Nu ska jag inte gå in för mycket på ettor och nollor här. Men jag kan i alla fall säga att de laborerar med möjligheten att kunna lägga ut materialet via Libris. Hade det varit en sån här Facebook-post så hade jag sagt gilla på den. Och en sak som jag tycker är väldigt, väldigt trevlig med alltihopa det här, det är att det här är inte bara vårt problem. Det är ett globalt problem. Vi behöver inte uppfinna hjulet. Digital forensics, vara eller inte vara, det är ett problem eller en möjlighet för alla. Tack om och lov om. För det är ju just det också att nu har ni fått höra om vad vi har på KB, vad vi gör med det digitala materialet. Vad vi vill göra är omvärldsbevaka, samarbeta, utbyta tankar. Så kom igen bara. Hej då. Låt oss liksom träffas och prata om detta. Hitta lösningar. Och till att börja med kan jag berätta om en liten blogg. Som är öppen för er alla precis vilken sekund som helst. Den har just flyttat in under KBs vingar och det är nästan bara jag som bloggar på den. Så att ni är varmt välkomna. Det handlar om digitala personarkiv. Diverse tips och tricks och sånt som jag hittar, häng gärna på den och vi ses där eller hörs där.